var min om. Ingen frispark för AFC där. Seger sätter upp den här nu till Dahl. Nu finns Milleskog i mitten. Dahl hittar in mot Milleskog. Och då är det 3-0. Det är Klarsson med snabbheten. Och här då, 1-0. Och det är Adam Mark som skickar in 1-0 för ÖSK. Precis efter att Skövde bränt. Och tillbaka av Dahl. Dahl. Han får fram den där till Larsson. Renera Grauver kommer faktiskt loss. Där kommer Jakob. Dahl. Ja, som sagt, han är alltid på språng här ute på kanten. Rädda ut den på kanten. Här ute i Dahl. Ja, på framme. Båda mot Larsson. Han får in det mot Dahl. Utanför. Vilket läge för Samuel Dahl. Dahl. Tar tillbaka den fina Dahl. Det här är tredje matchen i rad som Sköpäkter kommer till en match och inte har en... Samuel Dahl springer i djupled. Samuel Dahl spelar in och det är alldeles öppet där inne för Jake Larsson. Försöker hitta ut mot Dahl. Dahl till Jake Larsson. Tillbaks till Samuel Dahl. Bollen till en ny mål i Superettan. Helsingborg, eller första målet någonsin i Superettan ska jag säga, eftersom han inte slutet av den första halvleken. Det är en fin sak utav Samuel Dahl som enkelt tar sig förbi Blixt. Passningsspelet, det är färre och färre passningar inom laget för varje omgång som går. Se om de blir passerade snart. Här kommer Adam Mark, han passerar Helsingborg. Lite för brant passning, men den går ändå fram. Samuel Dahl, perfekt mottagning. Och så finns det en yta här ute. Framåt igen då, Samuel Dahl. Till Milse där till höger. Han får bollen, ja. Den var på väg mot honom i alla fall, men nådde inte fram. Och så är det Samuel Dahl som ju är svårt stopp. Får in den där till Seger igen. Dahl med ny chans att skicka in bollen. Hitta Milleskog! Sitt ut här från sista minuterna. Dra på där från Karlsson att Jay. Sundgren fyller på. Försöker få fram den med axeln. Lyckas inte med det. Bra passning här mot Tandini. Kan inte förlänga den dock. Han var hos Samuel Dahl. Han har haft mycket att göra på sin vänstersida. Stallon, kan han hitta någon där i mitten också, Dahl? Och det är riktigt nära. Det är oerhört.